Så færa vi at byrja atter. Nu skal da snikva seg om tekst og løv. Eit samstarv mellom tvær som våre til godferdan, tøvnleik og tekst. Det Dorit Hansen som prater ved Jan-Kjerke Kolsløy og Hans Marius Siska. Tjusva! Hes bøsene, Flemant Nævera. Her tver samrøver. Vi, Hans Marius, og vi, Hans Jakob, må presentere deg. Det sikkert at det ser ut kjennende stjetten her. Og her som tid, tosa om liv, tøvnløgjen, årene. Og jeg ser avhaltande trånden av skæpa som vi kanskje også nå langt har sett i versken og kjærlande. Og i halte, ja, så og så til yrkingene, eller sangtekstene, Kjærlans Jakobus, som jo gjør, og nøker lø Kjærlans Mariusen. Og så så har jeg pratet vi tar på her, og jeg halte at tidri ølja gavmildir og bøtjene og i samlanen tidri åpner ærligir avhverder så jeg halte jeg altså at det er oia til kjeipa ja, no, men høvet til bøtjene vær så hos er konsertner som Marisiska Bølgren hei vi fyrir som nyorkestre og i Norrlanda hos noen nas høyneste vikskift Ettle ved det er så igjen, Hans Marius. Kan du se den etter året? Hvordan Det var veldig intenst. Altså, vi da var... Ja, jeg vet ikke, Hans Peter i Brekkenen, han begynte til sånne leksjon. Han spurte jo med det, ja. Det er kanskje... Det er 2 år siden, eller mer, 2,5 år siden, også. Så man gick ju en sån idé, okej, vi ska spela här och så nu blir det narskast och så jag hållde att alltså det var relativt störst för mig och jag hugg sig alla tvinnar Bergs Blue Sugar, Bergs Etta för att kiksa och stå ett och sådana här och det här fyllt det egentligen otroliga nekv och så vänningarna upp till och sådant och så att jag kom något som ur det attor och allt check väl det här var bara fantastiskt Så ja, så man kan sitta en ekvår och ta vär öliga störst och är bara väldigt glad för att spalt väl det. Ja. Var det något som kanske var särskilt överraskande? Eller var det något som du överraskade dig? Jag vet inte, är det nog så värre än vi att ha för nekva förvattningar? Till gång man huxar för nekva till att bli aldrig akkurat så som man huxar då. Så faktiskt var det ordentliga, positivt överraskade. Då jag kom in och sa paddeln så var det bara så, wow, okej. Här som paddeln är flott och så var det egentligen bara alltså, det var bara super, super fett, egentligen. Det var så störstligt det hela. Och som sagt, att det hela checkade upp en hackre och en spej vid Jove, Jose och Ötland till liksom det här som betyder allra mest för mig och det gör det då faktiskt. Ja. Och att det var inte helt som att det här var här, men hur stor var Balkrens stickan? Hur snäckte var det? Vi är då 6 months och så plus en jomaur som är i Danmark i Sverige. Så det är man kan tälja an på i. Ja, och som ni är kanske var det? Det var en trus, det var en trus också, ja. Plus Ivor, ja. Plus Ivor, ja. Hvordan lente man så, Atana? Spel for fyrtio folk om det. Ja, det er sent. Altså, jeg leier det mest til vikna Atana, hvordan jeg oppsommer i verden her, og konserten går det ju hatt någon när vi gått och något eller en kör pastus och sen den så som man lände spärkligt allt men ja. Ja. Har jag gått till Sainas konserterna, va? Ja.
eller det var bara han som du var till. Ja, jag var bara till sist. Ja. Hur så var det? Det var fullkomligt. Jag var väl tant på den gamla där. Tog jag att alltså så där kan det som mycket lojt låt och just när så så det här skrivs ju orden och te och också trillvande i alla fall i början. Och det är väl ansligt. Jag sitter här och skriver som oftast av ett word shell. Och där börjar jag bara vid några fall år. Som så för till några år trätt och så är det texter här. Och så har jag stannat här på ett mittland 800 folk och upplever det här framförst så kraftiga som det är. Det här är något väldigt särligt och är så dåliga anonymer så jag kan stanna här på ett mitt och mittland resten av kvasten och fylla vi i att hinna var vi och sunka vi och så forskjelligt. Så det här är ett väldigt särligt upplevs. Ja. Ett lär presentera ett ja, och det var det. Ja. Och jag vet. Det står bara fram av det så. Det tar oss inte så här. Det var ens nästan särligt att alltså Mario ser inte så när jag med Sanchna så på en måte 8-1 år närmast. Ja, det var bara något speciellt. Ja, men det är det. Det är det alltså kurs då. Först och för jag upplevde något liknande. Det här var en gemen istället. Det här närvaran var nudge. Och jag var ju ute i några månader och något sådant folk hade faktiskt lärt sig parst här texten. Och stå här och sant någon var ge och så går vi. Och det här var ett liknande följelse till att som sagt, du först frågas ner öl intima är osäkra faktiskt. Ja? Och så är det nästan som att få ett barn eller så. Så är det bara ut i hemmen och först räkna Louis och ta i det kört som aldrig var. Jag minns att vi snackade om akkurat det där 18 och G. Det var nämligen så väldigt enkelt slut. Östen för mig till att när vi har varit en sankor som jag också säger folk får lära sig att synja eller synja vi och bra och så. Det har vi egentligen ångat det också alltid. Men och så släckte vi då i sankor. Det var en sån sjanker som jag bara satt och gör det och säger han är sådär snedig, han är så snedig en uppbyggning och här är så näckvår och här händer egentligen en väldigt otraditionell sjanker och så stannade jag där spelen och så fullt av fälls inte vi och så det sker och jag minns vi snackade om det där nätet wow, det hade inte stått till det har vi inte ångat att huxa alltså trist tillvita det är bara det är bara Sanchez som det har gjort och så, ja, som du säger, så färdas sitt egna liv. Det färdas sitt egna liv här ute. Det är så han det. Väldigt smygrande på några matter, men det är en särlig känsla, ja. Att uppleva det. Ja. Var det några, bara ett sista om en symfoniorkester och tärkonserter, var det några här som ivraskade till, var det några som särliga hotågde? Och tantun i egna år. Det är ju en diskussion om att det är vi om det nu är rätt att mixa ett poporgester vid ett symfoniorgester. Och vi har som förrän alltid att det rikar fram ur väl. Tog jag att det är en tonlöggare en tja. Mario Siska är så mycket atmosfäriskor och öppen som han är. Så ber det till tja en symfoniorgester att få sin egna löjklot. Och att liksom komplementera dessa löjna Charles Marius. Och det hade ju rikat i ordentliga väl. Det var nämligen en läcka som jag hade vid ödel hoxhållssyndrom som färden var rikat att blanda dessa chankerna och så. Ja. Och det hade ju att jag gjorde det. Ja. Det hade ju just det som fyllt extremt näkt som är. Alltså färd var ett färd av era okej upplevelse. Det var färd att rikat ordentliga väl. Vi tar det till själva. Förhåar förvattningar. Men vi har gjort det här i Böltsson och vi har lust att näkva efter arrangemangen och han som spelade Sommertjocken och Jan Rune, han spelade visen för Nerekastron så han kunde läsa lika som vi ser arrangemangen och Jocken och det är alltid öliga vällösning så vi lukar som östen lite detta att ge var plås för som Nerekastron och inte bara ger åka vi gör det som så och bara åka ting men fjärna var östen och åka och grafittlo och sånt där. Ja, ta vid Georgias avgörsna så tog sig östen vid Storan och
som nere så Hans Peter Bäcknon och han samråden kom ju här men hon blev väl någon timme också då. Så han rörs nära över där. Men han åtte så färgad att man citerar nästan inte. Men till han säger att långt ta och i tur var sätta skra. Alltså Arne han blev större. Så huxar han Mario Siska borde vi säga samman vid symfoniorkestern. Och han gav mig två brunter. Och en brunt var att det är rum och i tickare tonlöjtje. Till att symfoniorkestern, akkurat som det som tog sig in i vårdsväckna. Och ett annat värld är att åren faktiskt också är att åren inte bara var tjockskaparsanger eller ELST för att säga men att det hade några dukt kanske ska vi komma efter att läsa dukterna men kom till alltså hur så började jag tycka sånt där. Ja, alltså det började så väl läxan, ja. Alltså det började en av läxan med att vi möttes med Nekonorn sen och en ball i ett lag short. Och jag skrev i Sancher och Schack och hej var ju i omkring orkester och tog ett och jag säger kanske du skriver några enska texter för mig och så blev det för ett samstad så spärkliga gång så skrev jag lite enska Sancher och naturligt. Ja, det var faktiskt Iron to Latin gav alltså fyrst och flöden ut Marius, The Skies Are Home här har jag två iranska texter och så tar jag det blivit till Marius Siska och Recreation som blir utsatt här i 2012 ja, tar jag så trutsar El Mulcho och så är det att Marius ringer till mig och spyr eller skjuter upp att vi får att göra en förskansang. Det var vartist då jag skriva. Jag är just läge till nerverna. Ja, det var nerver. Jag hade ju också att jag är så klick och levade förskan. Och det var ölja. Alltså jag är så också att jag gärna förska Sanchez. Det var morse som satt och spalt gitar och kom fram och ett läge och sa att jag är så klick och levade förskan. Och sidde här vid en tjock och så hände det bara. Eller så vis. Hur också man det? Det var Ötland och vi lärde honom som var action. Jag vet inte, det är Jerry Lewis och så fyrst till mig och så hör jag som, åh, detta kunde vara handa vi, detta kunde vara handa vi och akka till lägen, det var så detta jag var som, detta kunde vara först ja. Ja, och jag minns det är som att jag fick det läge och jag minns det är väl kvar sätt och sånt, alltså att att ex-konan och vännerna var färdiga att sova och klockan var färdig för att bo i midnatt och jag satt i just en kontor någon här som bo och ta en skala fick mig buffarna i plan och sett mig att skriva och hörde detta läger och så tar vi den texten med livet här var en regla, inte sådana nu och det minns du fördelt mig att du jag skriver henne till att du läger fru jag sova kan du fru nu, du tjock? Ett du lägger och sova och samstundet som du lägger och sova så dumt kör till att han sovna är till jag sovar stånd som alldeles och så skriver jag då inte sovna nu va så skriver jag in den texten och så kommer jag ner till den här räckna och det räcker faktiskt något väl jag börjar lätta räckna mer här inte sovna nu men så färgen en sån tydning är att skulle vi inte sovna från till värsliga kroppsliga lögnen eller skulle vi inte sovna från till mera antalliga lögnen kvärt, ja. Så det snöde sig inte ordentligt om att lägga på att man sova mer men reglar rika han pekar så dupten så vi snackar ja. Och egentligen så ville jag ha någon sovna det är så du positivt och nu du säger du har buffarna på och det är så lätt att du gest. Det är alltid tusen börjar. Det är läge först. Så det är ja. Det är bara värre uppskriften. Ja. Ögsna och synder till vildare lätt. Men ja, jag gör lö och så sitter jag och nunna och tar upp. Alltså, och
om hetta tidspunkt det tar det sig vidare en telefon upptäcka som jag bara har till telefonen och trusta rekord och spalta det in för jag glömma det och så lustigt, okej det är nog skott och men att det var så eller komplett så jag hade det här förbara i ögonen till tiden och så. Ja, och det är nog stolt att läge ska vara, eller att du ska uppleva att jag skriver att det här läge som näka komplett något kött, det är att det är samma som mig, i vissa texten. Mm. Det är att jag och jag var stort nog att kanske är långt kört att skriva den texten. Och så var det en livor. Mm. Och det är nämligen det här som händer också. Ja. Mm. Men jag vill kanske om det första läget och spalt och kvällt. Det här tog mig inte långt. Alltså här jag var som jag en tjej åtta imskar. Med källande här och Jack och man rerar ju och skiftar ut och så med källande. Men tre som driv mest. Jag minns det var en sort pusslespel så att här du ska bruka hässa linjen och stämma för hässa och så då. Jag minns det. Ja, kanske hässa. Jag läppar till kvar. Så säger du bara ett och sånt. Nu hade jag en liv. Det hade jag just. Ja, men det är det. För något sånt man vill säga. Han är vid det. Så på en måte är det liksom att det tar några grund till att Hans Marius som sett tillgång där. Men det är det. Så det är ju alltså lögn här som på en eller annan måte fördra det som händer. Eller provokera några år fram. Jag var ju kört läckva gång för sig. Men jag får ju väl några associationer till ett eller annat som suggerer att det har blivit till akkurat här så här åren som det har blivit till. Ja. Och så färre åren efter till Hans Marius. Hur ser det här? Det är väldigt himmelskt. Anktis så det var ju svårt kvarteret det här. Men jag minns akkurat den allra första färgen och att det här hände och att wow, vad handlar det om? Vad är det för näka och sånt här? Här som jag också säger, lär mig nu lycka spela den näka färgen här och anktis så spelade det för fullt tjöjsna och tog det upp och lortade i attor och sånt här. Och så knappt jag så, wow, okej, okay, tog det. Och anktis är det så på ena vägen att man blir pura förälskar ut som är det och anktis är det så djupt att man ska lugga vänja sig vitta, så det är väl himmelskt. Mm-hmm. Ja. Men, ja, alltså, tar man gör ett läge så måste man inte glädja för läge. Och ta ett läge kommer här till att det är sända till han och säger skriva också lite här. Ta er det som regel ett läge som är kommit så länge att det är blivit ordentligt gav i ett läge. Ja. Så jag skriver en öljanäck lös som bara färra i skräll och sånt. Så jag är ju väldigt försiktig vid att döma det för kött där jag får ett atter. Men vid det här var oss en dömer på här som jag finns ju också som säger nej, det smakar kört lite väl. Mm. Och det är sådana ting som tjaua väl. Alltså, mm. Och så är det S och sånt. Och försälligt. Alltså. Det är ja, det är sådant atter fram. Ja. Ja. Här är du också oss en nekliga S. Ikke bare inn i alt, men... Ja, det er det, altså. Det er jo litt poppet. Men det som gjelder nok stort til vi har fått leie før, det er at hvis det er rikker, så rikker det. Altså, min oppgave er liksom at håndtja stavelser og bare ser nødene her. Et livprodukt. Ja, og i stedet for å si til Hukse at nå skal jeg hava noe rym, eller at det er regler skulle enda vi kjølge og en blokker såret som er såret som man kanskje vokser om der man skriver en lishtjink eller en sangtekst. Så nå er det som er så ordentlig at jeg tror at jeg sier det her vil lære noen, og hvis det er rikker, så rikker det. Jeg vet ikke om man legger opp til disse her reglene er et lishtjink. Her er det just nødt til alltså, vi ser här är just text och lära så är det öliga kött blivit. Jag vet mer än att det här kött kunde blivit öliga och inte stått där. Och säkert det är nog så grunt i åren vid kvarst och så vidare. Ja. Det här kanske blivit mer att det här är ett sånt här och så har det. Och då jag tycker vi har östning på att jag var ordentligt rum till alltså, att man kördes där och så färdas. Så gör han det som han vill med det. Så jag tycker mest på att
ta en person och färre frutspel och så kan han täcka åknarskap och i nöken så kan det bli större eller så visst. Ja. Och det har varit. Och som jag också säger till vi har koncerterna det är att först för att du stod av paddeln lite med något helt annat men först för att du stod av paddeln i Norrland just nu det var till en preferier finale i 1925. Og det var vi Flux, og de sunket Trudja Svanger, og yeah. Mr. Headless, han som kanskje han fikk minnast. Yeah. Det var en sånn suksess som gjør deg noen hans kjent der i følge. Hvor skammer, var du seit kjent? 16 alltid. Ja. Hvor sier du når du heter Nassau hans av byggskift i om den her 16-årige gamle drøntjen som faktiskt flyr för det att då vi var uppe i Norrland just någon till Hesa så var paddeln ordentligt stor och tror ett mega när vi jomen och jag så allt så där och faktiskt var ändå sån större än det var till Bryvärje ta. Ja. Det kan vara större ganska i vad tror jag men ja det var flyr för mig också. Ja, det är också som Bryvärje. Ja. Så ja. Att han var att säga det. Ja. Det var faktiskt något skönt. Ja. Du vet, jag hukte, jag har faktiskt hukt efter att det ligger video på YouTube. Tyvärr, ja. Det där har gått. Jag Magnusen är värster och alla spjärskammar du gör det på natten, va? Det är ordentligt guffas. Ja. men det är så gott, tror jag, att... Alltså, jag helt av oss så skrivit, tror jag, att... Du hon spyr, har du vant nek? Og to svære, nei, det det største vikner. Og ikke, vi tar ikke tyst noe seriøst, nei. Og så spyr hun henne, jeg vet ikke hva, men om de der var nervøse, og tar hitje på det. Nei, men så hitje der på det, er han. Og så spyr hun, og... Alla det där gör det till alla lustlöjt. Alla hittar att få det. Hon spyr inte det, men tar det. Alla hittar att få det. Det är som är till tydligt här på ett långt 16 år gammal. Att du tar det alltid. Att du tar det seriöst. Ja. Det gör det video. Ja. Det var alltså som du vet, kom och gör gäster. Och jag var primus motor. Det var det som säger kom. Och samla i tropparna och allt det där. Yeah. Jag var helt extremt nervös. Så nervös att jag fick nästan en tjacknäck. Det minns det. Och medan jag hade så ristes det bara. Och så vi huxade kväll till fyra dagar. Vad har vi rådat med att doi? Men samståndet kunde jag inte lätta värre. Så tog jag att det var bara... Det var det man skulle göra. Så... Ja, ja. Och kvad är det här? Kan sätta ordet alltså kvad är det här som man inte kan lära vara via göra. Hur du hette du 16 här och så gänga nu kvar så bestämmer du dig till att hette det här inte bara vill leva fyra men leva el. Mm. Tänk nu. Att det är 100% säkert att det här skärpa som driver. Mm. Det är ångat vi det här skulle stanna en scen som är liksom talet större. Det är vi svär när kasselja scenigläver som så alltså ta neckor som tömde ordentligt av vänja men då skulle spela på en scen och så var det problem så låter det där vänja innanför på en scen och jag kunde helt och stäga en vänja höll i månadvis och så kanske affär på en scen och så tog det så det är horen att skärpa och tar man nu skattnackar som man är glad för som ger det här om du vill. Ja. Är du nervös där? Var du nervös? Jag hade inte... Alltså, var du nervös nu? Nej, jag släckte faktiskt. Ja. Och det är när vi att... Det är när vi att man är vant och att man vet att allt är i läge. Mm-hmm. Alltså, jag och Maren, vi har spalt av Sanchin och hundrafärerna, samma vi honom och sådana här. Och det tar vi tingen är i läge, tar jag faktiskt inte nervös. Ja. Det tar jag eldsjukar vid omstånden och jobbar sväl och sådana. Då blir vi på en av oss. Shit, vad är det här?
Så ja, nei, slett ikke faktisk. Og jeg sier jo som om sjølven Arne at jeg får ikke lært det her i Norrland hos noen altså spiller som vi sammen med symfoniorkesteret som stande her bare og røyner for det yveste jeg for at nøyde hver sekund og det leier større enn dette og det gjør det faktisk. Så det var ordentlig ordentlig personlig størst for meg å klare det. Ja, å være ui. Å være, ja, nøyde det. Nærvere. Det blir et øyne populært svar. Til tidsmann, man sier det. Ja, og men det kanskje også til sjøen til et topp professionell symfoniorkester, men det også kanskje løyklotner til artikken og i bølsen her som du kan løyve deg å være her sånn her innadvendte frontmæren tog du hever alle han her som Ja, vi ser absolutt. Nej, man har sikkert. Det är allt är en pusselspel på en eller annan måte som gånger upp. Det är det. Ja, ändå säger vi igen. Kan du inte klappa, få dig klappa här och så här. Det var det stort. Det gör jag en glädje. Ja, det är gott. Ja. Det händer ordentliga rävlarna för tjadikon i lötna. Man just ska börja någon tid att jag har haft akkurat det här stora stora konserterna. Och Flövan Rum är AVS. Ja, hon kommer ut tutsen av mars. Ja. Ja. Och var så en utgav konsert? Vi får svärsta sig. Nu har vi spart. Ja, nej, vi får inte ha utgångar. Vi har kanske ett lite så get together vi tog en liten också kvar platna från och dricka så kaffe och så man får komma förbi. Det är nog snäcka konserter i sommar och ja, vi skulle till Lammarskar och försälj sort. Jag hade inte hade ganska där vi Oracle haft en utgångskonsert där kan jag. Nästa år. Ja. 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 Kvart alltså nu har du spalt till spel i kväll Sanchez fra hin och flöna men kan du se också om med så något flöna? Fast som jag har finns en LP och du spalt den här Sanchez uppe i Norrland just nu. Färdigt om kan du chamve eller helt du att det är Jag var ju sure. Chamla. Det syns den utveckling galet ja. Ja. Det har vi tossa syndrom i alla fall. Ösne och Aaron Porster. Alltså inte att ändra det här. Det som hände var hem. Hemma. Ja, du vet här var som trutjar. Vi var hemma från 15. Porster från Arjan. Och så rum. Ja. Trutjar. Så här har vi alltså för det som det är att det ska inte bara vara akkurat det samma. Nej. Och ja, och det är inte händer. Det är händer en sån. Progression av ändlöns lär alltid bäta det kommer till till själva tonlösen och så ösen där det kommer till texterna. Ja. Och som jag kanske var synder annorlöst för mig till det här hinna löjner och när jag skriver på en kassagitarra alltså i Holmheim och Porster för så vidt ösenä men vi är så nödvändigt platt när vi sitter näck på studio och prövar forskjelliga nödvändigt ting alltså så prøver jeg spalt også andre instrument og Stanford Brasil og arbeider sin uteltene og så og det sier jeg at det er man ikke skal gjøre men det gjør det så legal så for meg det er vi en little brighting og det er også part hos det at jeg vil gjerne utvikle meg sin mor som tøvnager prøver noen nødvendig ting lære meg å produsere sin dør og så jeg får trommer jag var väl och så jag experimenterade med instrumenten och byggt sanger upp i löven eller så vis. Det går så väl en writing som är. Ja, och vi i så texten om så då var mer också väl att huxa sin till koncept. Mhm. Litt. Mhm. Så att det är själva postor så öder de postor. Mhm. Tog att är inspirerad av till buddhismen som jag lärde känna i Thailand. Lærte jeg det her vi at sansen er som noen postor inn i åkken. Altså
så vi upplever ting och kökna in och örne och munnen och ögonen och så lös få intryck. Och det är vi så kallar posten in och jakna. Så när jag tar en text någon snick var sen också snick om att det är så silver line till dömes så vad är det som går fyrs i New York om sliten med den hästar vi rennar blind alltså det är nog sån här jag ser i känslan här men med en rum här är i hodlat åpna upp bara och det är det också alltså det är rum och i imskon förstand som vi har också något sån här om här hörst jag har också sagt att vi kanske kunde hårst och slisa upp till sist. Ja, alltså kloven, det, ja, jag har också sagt kloven och regn. Kloven är sin där, kanske det är att han kloven. Det är skjöt att lära plåten. Ja. Det är där man nu skriver. Ett skönt lär, ett mer tempel lär, så ska man ha ett ordentligt skönt lär. Ja, faktiskt, på tonlagren nu är jag synder på tonlagren. Jag blev att komma upp på en 20-30 lö, och vi väljer sig 8 lö i njöld. Och då vet jag, så ger man en rikva tonlagren, och så sätter lusta i attra efter, och jag hade faktiskt det var för att vara helt korrekt så var det faktiskt Mikael Black som säger vi med jag manglar köttle okej, så hej ett hoskoft och så var det sån här meldiren och så för det här igång det är så simpelt det där, egentligen men det var så också ett lär som jag var väldigt glad över för det men vad är det för tonlager? Det är alltså det är allt poptonlager jag menar med och så överromantiskt som det jag var ett lär så simpelt som det är så är det allt poptonlager och hade kanske det mest poppade läget som jag gör så långt ut med. Jag har faktiskt finnit att veta att det skulle alltid snabbt gör så det att man skriver till mig på Facebook att alltså, jag var akkurat en fänkare och sån innerliga flotta så kände du via sådana här kaféna därför. Det är jag vet inte, man gör sådana här kvar. Ja. Man ska helst inte göra att hinna tillfreds allt. Men mer dammat ordentligt väl. Jag tror att Øysni hade här skjuta som det aggressiva Øysni spelar efter i åren. Ja. Det är också stressa. Ja, akkurat det. Ått Arn vill lova han ska bara läsa till er att nu helst jag ser LP:n och jag gittar att Øysen blir flövande, det är grafiska uttryck. Alltså, det klarar Johansen som är Josh Mintner här, Tarika Orlevel, hade jag. Hvor Josh det grafiska? Det är en danskar faktiskt, den som heter Simon Gatsviller. Han kontaktade mig faktiskt och säger att han är lustig efter tonlösen om tjockna tog och och var avhåver i att göra alltså, arbeta samman visst av Värötland. Och jag säger ju, alltså kvitt, och hukte jag till man hej i Gjörst. Och här tar så gott ut som man hej i Gjörst. Så tar vi vidat och inspalt med en person eller allt faktiskt. Så kom det på tal, okej, vi skulle ha en cover och kontakta av han och han tjockade och gjorde ett öllig största arbete i att skriva om texter och förklara om allt och så vidare och rum och ditt och datten och så gjorde han det här. Okej. Och vi tillta så gott ut. Ja. Ja. Så gott ut allt ut. Det ligger alltid. Till oss utgång. Ja. Så behöver vi tydligt att han läser boar. Enkla. Ja. Okej. Jag hade det då. Jag hade mig för lusta i stan för det. Det är alltså i år. Talman kom att han. Ja. Vi lust. Kloven. Färg upp och skumt mer ut i en annan där. Här är allt just som det var i jar. Gänge kött i regn under myska grav och skutchen med en bilar tråkast av vävn. Och ta djur i öse stod i mig, grusla tänd, knyde nevar till tar kvittna, så i rägist själva med
ta i vevnbrottet bildet stod mer høpast opp til å være fra meg selv og nærmere selv ta kjenne meg som jeg og gjør det fallnere dømadagsver. Men det lærte jeg alt det støkket av meg som jeg alltid kan sære meg. Jeg tar ikke hvert bil som det kommer. Jeg ekler i alt som og det tyder som akkurat han nemer. Men hun samler jo, og jeg brått og jeg mer, så nær. Jeg vil lærte å temme meg, og ta jeg suttet til, har vi just sett mine sal og ved. Ikke nek vil lærte for jeg får gri, ta vi to kloven erst glæt av henne, utan nækra han fri. Men ta gjør i øses du mer, grusla tenn, og knyte nedverd og kvittna, så jeg reist sjåla med. Ta i klarskikne vetjes du mer, så gjør nok, og jeg verer fra meg selv og nær meg selv. Ta kjenner jeg meg som jeg Vi er det fallnere i dømmadags ver. Og jeg lærte alt det her støkket av meg som jeg aldrig kan sære meg. Jeg tar ikke hvert bil som det kommer. Jeg ekler i alt som Og det tydeligst som akkurat han nemer. Og noen samler og vi brått og vi mer. Så nær. Og hinn heter Rein, og det var han som du sang som vi æver her oppe, ja? Ja. Ja. Gjør. Han ikke kommet ut. Kloven kommet ut av Spotify, eller her som man lort her, jeg vet ikke. Rein ikke kommet ut. Nei. Nei. Rein. Veie her jeg ikke grinne. Affæren og jeg er utkjente. Jeg vil finne ære løyer. Løyde inn i jøse som myskur, utan hotøk eller år. Færest inn i okkurst som åndsje, handan tanka, her jøst jøsare, og myskt myskare, det. Rum, dubt og skuggar det. Sansi enka, ljøs og ljø. Løyde etter mer i öll. Finne meg i tøy som øy kan sijast. Brøde nýjur, byggja upp. Løyse meg fra öllum som kan skipast. Lítir glegva, her jöstir jósari og myrstir myrskar. Það. Íven alla til hér, tóri longur. Tróandi euráin ber meina göttur. Her jöstir jósari og myrstir myrskar. Röjtji. Så takk for det. Allra bäst i ettne tycker jag framhållan skäpan. Och så får vi då höra Marius Siska. Välkommen. Tankar og veri til a vera
son heimen. Tom ferir og ber, men du ei. I live I last, som en trein skal levera. Og så tænskar hin hoksande maraton er ikkje til utan tøy utan stær ikkje så. Just so.